Hur många har inte sett den här bilden titta på sig från väggen i ett inackorderingsrum eller hemma hos mamma och pappa? Den tillhör tillsammans med Carl Larssons familjebilder de mest reproducerade i vårt land. Damen med slöjan. Hon tittar så kokett, för inte säga skälmskt, på oss bakom sin svarta sjal. Väl medveten om att hon bara blir ännu mer åtråvärd genom att dölja halva ansiktet. Hela hon är från en annan tid. En galanteriets epok för länge sedan. 1700-talet. Ändå var hon faktiskt yrkeskvinna. Pastellmålarinna och framstående sådan. Hette Suzanne Giroux och var gift med den berömde svenska porträttmålaren Alexander Roslin. Tavlan utställdes första gången 1769 på salongen i Paris och blev genast mycket beundrad, till och med av dem som var sura på hennes man. Sura därför att han, svensken, Malmöpojken, var så oförskämt framgångsrik. Under 40 år i Paris målade han allt som fanns av fint folk i Frankrike och dessutom Gustav III och hela den svenska kungafamiljen plus den danska. Dessutom Katarina den stora av Ryssland och massor med storförstar när han ändå var igång i Sankt Petersburg. Och tjänade naturligtvis fruktansvärt med pengar. Han sökte från början upp de rätta fina kretsarna och målade dem precis som de ville se ut och i utsökta kläder. Det sades att han brydde sig mer om deras kläder än deras ansikten. Ytlig, kylig, sades de om Roslin. Världen utanför den fina intresserade honom inte. Men ändå, det finns en ömhet och förälskelse i bilden av hans unga vackra hustru som dog bara 3 år efter porträttet i 38 års ålder. Roslin överlevde henne i 20 år. Han överlevde till och med sig själv. Den stora revolutionen svepte bort hela den värld av rikedom, skönhet, kläder, smycken, förfining och laster som han gjort allt för att komma in i. Hon finns kvar och ler mot oss. En annan kvinna från en annan tid, slutet av 1800-talet. En kvinna av en helt annan typ, inte kokett, snarare moderlig, målad av Ernst Josephson, romantiken, revoltören. Han som i sin ungdom stred mot den förstockade undervisningen på Konstakademin, som skrev brandartiklar i DN, utåtriktad, reklamhungrig, vek, sårbar. Innan sinnessjukdomen bryter ner honom skapar han sina näckenmålningar och porträtt. Ett av de finaste av hans släkting, Jeanette Rubensson. Hon sitter i ett fönster mot en sommarträdgård ute på Dalarö. Konstnärstillhåll för Zorn, Strindberg, Ernst Josephson med flera. De mörka ögonen, klänningens raffinerade mönster, händerna med virkningen. Hon avskydde handarbete, men Josefsson ville ha det så. Blomkrukorna, som hon egentligen måste välta omkull, så nära står de. Hatten, bara den ett smycke. Allt sammans utstrålar harmoni. Skapad av honom, Strindbergs vän, som några år senare blev obotligt själssjuk och iklädd kask och leksaksvärd marscherade med i vaktparaden medan hans fina släktingar skämdes. Kvinnan, moden. Hans egen mor hade dött när han själv var ung. Och egentligen längtade han, revoltören, hela sitt liv efter mamma,
som kunde suttit så här i ljuset från fönstret med trädgården utanför om sommaren. Kontrast. Borta i harmonin, allt är vackra. Så säger också många. Modern konst, begrip mig inte på. Man ser ju inte vad det föreställer. Och fult är det. Tacka vet de gamla fina målarna. Sorn, Carl Larsson och Liljefors. Eller som min gamla svensklärare sa. De målade ordentligt så man såg alla detaljer. Vad heter eländet? Halmhatten. Vilken jäkla halmhatt. Vem har målat den? Jaså, Picasso. Om Roslin hade en enda stil som han drev till fulländning, så är spanjoren Picasso, som också hela sitt liv arbetade i Paris, ständigt på jakt efter nytt, nya stilar, nya uttrycksmedel. Han började med en rosa och blå period då han målade cirkusartister, vackert, lite sentimentalt och lättbegripligt. Gör succé och slänger allt det vackra och blir kubist istället i första världskriget. Den obegripliga moderna konsten har börjat. Sen när alla andra också har blivit kubister kastar han sig över den primitiva konsten, negerskulpturen, för att sedan gå över till en alldeles egen klassisk stil med väldiga kvinnofigurer. Han skapar den stora antikrigsmålningen Guernica. Den här kvinnobilden har han, kommunisten, daterat mycket demonstrativt. Dagen för Sovjets anfall på Finland 1939, vinterkriget. Det krig som kom många att sluta tro på kommunismen. Kanske en tillfällighet. Han konsumerar fruar, älskarinnor, stilar i samma rasande fart. I en skräck att stelna. Kanske är det döden han är rädd för hela tiden. Åstadkommer han en jätteproduktion som arvingarna nu sliter som bäst i. Han har blivit bankfacksamlarens favoritmålare.